compromise then. You do Swedish, I do English. For the sake of the people of Gothenburg. Hörrni, vad fan, det var väldigt mycket Torshammar här, jag tänkte på. Det är nästan som att komma till Valhall, känner ni det? Ja. Det är skönt att här uppe på scenen finns det inte en enda Torshammare. Nej, för det är inte Valhall, det är Stockholm!